Sändningen från Fotbollskväll sponsras av Aftonbladet, Pripps Blå och Eurogoals. Idag slutar fotbollsallsvenskan. Här på Ullevi i Göteborg spelar Helsingborg. Den här pokalen från Rosens pokal står på spel. Det krävs en HIF-seger här för att pokalen ska hamna det närmaste året i Helsingborg. Om pokalen för andra gången på 90-talet ska komma hit till Solna och till AIK-spelarna så måste de hoppas på hjälp från Häcken. Men först och främst själva vinna idag mot Örgryte här på Råsunda. Och hit väntas mellan 15 och 20 000 åskådare. Hejsan och välkomna till den allsvenska upplösningen 1998. Vilket lag blir trea? Vilket lag följer Örgryte till kvalet? Men framför allt, vilket lag vinner det allsvenska guldet? Helsingborg eller AIK? Helsingborgs seger mot Häcken på Ullevi betyder skånskt guld oavsett hur det går för AIK mot Örgryte på Råsunda. Bara en match kvar för Helsingborg. Aril Stavrum kommer att vinna skytteligan. Seger på Ullevi mot Häcken idag och KF kommer att vinna SM-guld. 9000 åskådare. Vi avstängde Peter Wibrons frånvaro. Erik Wahlstedt från start. Så vi kommer att gå ett stenhårt för att sätta ett högt bolltempo och på rätt underlag. Fantastiskt underlag här så går det att spela i fotboll och det, vi ska försöka visa upp oss på rätt sätt och ska vi bli allsvenska mästare ska vi bli det på ett skickligt sätt. Hareide får se bolltempo direkt. Helsingborg sätter igång anfallsspelet, drar upp tempot och Mattias Jonsson med bollen här. Testar Joakim Olsson, Häckens målvakt. Han får mycket att göra och har problem på den här hörnan, slagen av Aril Stavrum, norrmannen. Helsingborg dominerar och Stavrum här assisterar till en ny målchans för Helsingborg. Kenneth Storvik får den och laddar. Suverän räddning av Joakim Olsson. Häckens målvakt alltså. Helsingborg dominerar de första 20 spelminuterna. Och den här nicken från Magnus Paul är bra. 20 minuter in i matchen. Vi har inte sett tillstymmelse till ett enda Häckenanfall. Ännu mindre en målchans. Men här kommer Häcken. Och sommarens nyförvärv, Peter Eriksson, laddar. 10 minuter senare, i 30 minuter in i matchen och det är fortfarande mållöst. Men nu får Häcken tid på sig att bygga upp ett anfall. Och Helsingborgs försvaret blir passivt. Och Mattias Larsson skjuter. Vilket skott! Hareides Helsingborg i underläge. Häcken i ledningen och målskytten alltså Mattias Larsson. Andersson chanslös. Och Peter Wibron, den avstängde, bekymrad. Ja, det har blivit lite darrigt nu och lite precis efter målet också så där, men okej, vi har lite mer än en halvlek på oss va? Och det ska vi försöka fixa. Helsingborg hade en bra målchans till före halvtid. Skottet från Marcus Lantz, men Joakim Olsson spelade utmärkt och håller nollan. Häcken i ledningen 1-0 efter första halvlek. Skobyterna var många, irritationen stor minuterna före avspark på Råsunda. Underlaget visade sig vara allt annat än lämpligt för allsvenskt avgörande. Alldeles för hårt och halt, oro inte minst hos Erik Hamréns Örgryte för skaderisken inför kvalet. AIKs Anders Limpar matchotränad efter skada, men tillbaka och med från start. Och AIK-tränarna hade också Hasse Berg som även han dragits med skada med som avbytare. Inramningen och stämningen värmde i den kyliga luften och som sagt hårt, stumt, halt och svårspelat var det. Men det var också en mycket laddad inledning i hemmalaget. Nebojsa Novakovic, skott, hårt, lågt och tätt in till stolpen. Örgryte saknade avstängde Ståle Andersson och skadade Allan Kuhn. Joakim Karlsson på topp, frispelad. Men Mattias Asper, väl med. Alexander Östlund. I ungefär samma läge på Patrik Englunds djupledsboll. Patrik Englund som i mitten av första träffades av Joakim Karlssons armbåge. Englund till behandling. Varning för Karlsson. ÖIS andra hörna. Och bollen i mål, men det underkänns av domare Leif Sundell.
Fortfarande 0-0 på Råsunda, men stort måljubel när de 18 000 på läktarna nås av Häckens ledningsmål i Göteborg. Andra halvlek, AIK överlägset svårast att göra mål på i år, men inget lag har heller gjort färre. Novakovic bäst på fem, toppforward Alexander Östlund har inte gjort något. Tills säsongens sista match, för här gör han sitt första. 1-0 till AIK i den 49:e spelminuten. AIK och Solna just i detta nu, i guldläge. Alexander Östlund. Problem för Roger Hareides Helsingborg, underläge på Ullevi mot Häcken alltså, och Östlunds mål 1-0 för AIK. Men Helsingborg börjar den andra halvleken bra. Bra inlägg Erik Edman och Mattias Jonsson nickar in kvitteringen för Helsingborg. Halvleken är 6 minuter gammal. Inlägget är perfekt slaget. Utav en offensiv vänsterback och nicken är underbar. Mattias Jonsson alltså. Helsingborg ökar på direkt. Och Andreas Jakobsson, mittbacken, deltar nu i anfallsspelet. Helsingborg trycker på och jagar naturligtvis ett andra mål också. Men det ger utrymme för Häckens anfallsspel. Mattias Larsson får stå där ladda. Ganska ostört i straffpunkten. Sven Anderssons benparad ganska lyckosam. Nytt inlägg Erik Edman. Nick. Helsingborg. Wahlstedt. Men 1-1 står sig. Och Stavrum byts ut redan efter 15 minuter spel. Minuten senare får Mattias Larsson boll. Tid på sig och så skjuter han 2-1 för Häcken. Nedflyttningsklara Häcken tar ledningen på Helsingborg. Larsson med tvåmålsskytt. Sven Andersson är sen på det skottet. Helsingborg måste göra två mål nu. Det kommer chanser. Andreas Jakobsson. Bra räddning av en välplacerad, stillastående Joakim Olsson. 12 minuter kvar. Kristoffer Andersson har kommit in. Marcus Lantz frispelar Andersson. Jätteläge till kvittering. Men stolpen är i vägen. Kristoffer Andersson, inhoppare på Wahlstedts bekostnad. Stig Johansen, som ersatt Stavrum, får en målchans också. Nicken rakt på Joakim Olsson, som spelar strålande i matchen. Helsingborg slutforcering är desperat. Marcus Lantz spelar utmärkt. Det kommer fler målchanser. Kenny Storvik, men återigen i stolpen. Häckens ledning 2-1 står sig. Nu måste Helsingborg ha hjälp. Utav Örgryte på Råsunda. Örgryte med många man med i anfall här i andra. Henrik Bertilsson. Inhopparen Erik Johansson. Och Marcus Albeck. Och så stort jubel igen när Häcken tog ledningen på nytt. AIK jobbade hårt på varje boll. Och skapade bland annat detta. Thomas Lagerlöf. Freddy Roth. Inhopparen Hasse Berg. Thomas Lagerlöf igen. Två gånger om. Det var mycket kamp och en del kramp. AIK-försvaret. Här Gustafsson och Englund jobbade tufft och frenetiskt vidare. Mot ÖIS och mot klockan. Slutminuten när målskytten Östlund tackade för sig. Skulle han bli segerskytt och guldskytt. AIK har tappat många 1-0-ledningar i slutskedet. Nu skulle det betyda tappat guld. Örgrytes sista kvitteringschans. Men Mattias Asper vet fortfarande inte hur det är att förlora med AIK. 19 raka utan förlust. För AIK, svenska mästare 92, blir också svenska mästare 98. Vilken rysardramatik det blev. AIK svenska mästare. Grattis till AIK och tränaren Stuart Baxter. Vi återkommer naturligtvis i det här programmet med mer ifrån den allsvenska gulddramatiken. Vi fortsätter med kvalet. Och till Halmstad där gästerna Trelleborg skulle försöka undvika allsvenskt kval. I Halmstad hade Örjans Valls vattensjuka gräsmatta helt sluppit andra halvlek, precis som vi 2695 på läktaren. Eftersom första halvlek var tråkig och bara innehöll två riktiga chanser. Den första av rödklädda Trelleborg som spelar för att slippa kval.
Både Magnus Arvidsson och Mikael Hansson klarar inte av underlaget. Halmstads bästa chans. Mikael Gustafsson är det som skjuter, men duktiga Daniel Andersson, debutanten i Allsvenskan, klarar. Andra halvlek var mycket bättre. I första minuten hörna för Halmstad. Bollen är lös och Mikael Svensson petar in 1-0. Alla fotbollsmatcher mår bra av mål, så även denna. Helt plötsligt öppnar sig matchen och det börjar hända saker. Fredrik Sandell tvingar Håkan Svensson ända ner till stolproten. Trelleborgs ökade offensiv gav luckor bakåt. Jeffrey Auburn kommer fri, hittar Artim Sakiri som använder bägge fötterna för att göra 2-0. Trots 2-0-ledning fortsatte Halmstad att anfalla. Trelleborg börjar nu ge upp och blir tafatta. Här är det ingen som rensar undan några liggande bollar, utan Jesper Mattsson kan dundra in matchens sista mål och 3-0. Klar seger för hemmalaget som nu kan lämna sin gräsmatta i fred ett par månader. Trelleborg till kval. Halmstad, om de skulle klara tredjeplatsen, fick Hammarby inte vinna borta mot Örebro. Förutsättningarna för Hammarby kunde ha varit bättre i Örebro. Halva laget kom till spel i gymnastikskor på den hala och stenhårda planen, som gjorde att det inte blev mycket till fotboll på Eiravallen. Och Rolf Zetterlund tyckte det var tveksamt att spela. Ja, jag hade ju inte haft någonting emot om vi skulle ha flyttat matchen. Jag tycker för stora risk. Det händer ju ingenting. Man får ju bara halka. Hälften av ditt lag spelar i gymnastikskor. Hur kommer det sig? Ja, vi hade ju inga andra med oss. Vi fick ju reda på att vi kom upp idag eller igår. Eller igår var väl rättare sagt, jag visste att det var kallt där uppe, men jag trodde inte att det skulle se ut så här. Ändå hela 9000 åskådare på Eiravallen, där första halvleken var totalt händelselös. Spelarna bara halkade omkring. Men i andra fick Hammarby lite fäste. Peter Berggren utmanar Anders Karlsson. Örebroarna hade grusskor men kom sällan till skott. Johan Wallinder och Per Ekström försöker. Oavgjort hade varit rättvist, men med 3 minuter kvar avgör Hammarby matchen. Kai Eskelinen i ribban och Mikael Andersson gör 1-0 på returen. Och nykomlingen Hammarby blir alltså trea i Allsvenskan. Skönt. Tack så mycket. Vi blev ju tre istället för 4 och det är en viss skillnad. Du bara spelar gymnastikskor. Ja, det är något nytt. Det får vi köra med nästa år också. Kalle Björklund var nervös. Olle Nordin var nervös. Men allra nervösast var inte spelarna. Det blev inte alls så tillknäppt man kunde förvänta sig mellan Elfsborg och Norrköping. Det var Elfsborg som skapade chanserna. Jörgen Wålemark sköt utanför. Stefan Andreasson sköt över. Norrköpings mittback Filip Apelstav nickar till Wålemark, som inte får till någon vettig avslutning på ett lysande läge. Mikael Martinsson, innanför sig har han Fredrik Berglund. Och Fredrik Berglund, han kan han. 1-0 till Elfsborg efter 23 minuter. Norrköping skapade nästan inga chanser. Jo, en. Filip Apelstav nickar. Och Boksjö har tur. Medan Jörgen Wålemark fortsätter att ta otur, eller vad det nu kan vara. I andra halvlek samma visa, Jörgen Wålemark. Kan faktiskt missa det läget, Birke Kristinsson, isländska landslagsmålvakten i Norrköpings mål. Men Halmstad leder med 2-0 i det här läget, så det är lugnt för båda lagen. Till och med Olle Nordin säger nästan avständigt. Skenet kanske bedrar. Mikael Martinsson ska bara avgöra den här matchen nu, så är allt klart, men icke. Istället får Norrköping en chans, Mikael Hansson. In till inhopparen Per Andersson. Och Per Andersson, såklart skulle man nästan vilja säga, kvitterar 3 minuter före slutet. Och så slutar allt 1-1 och i fröjd och gammal, både för Elfsborg och Norrköping, årets tränarprofil, Olle Nordin. Östers supportrar får följa sitt lag i Division 1 nästa säsong. IFK bör vara mer motiverad och inleder bäst Teddy Lucic. Omarkerad i straffområdet Joakim Persson. Jätteläge. Men IFKs problem den här säsongen är just målskytt. Öster kämpar, jobbar och sliter, framförallt den här killen Anders Blomqvist. Hela tiden farlig. Här vänder han bort Mikael Nilsson. Sebastian Henriksson lyfter in mot Joakim Persson. Håkan Mild direkt på volley.
Den första halvleken är mållös. Vi börjar den andra. Stefan Berlin lurar Patrik Karlsson. Får hjälp av Håkan Mild som tar god tid på sig för att hitta Joakim Persson. Behärskat iskallt och 1-0 till IFK Göteborg. Målskytt Joakim Persson. Milds passning, den är briljant. Men Öster spelar definitivt inte som något jumbolag. Anders Blomqvist. Niklas Persson. Och där dyker Jens Svensson upp. Direkt klipper han till. Det är kvitterat. Två snygga mål på Gamla Ullevi. IFK Göteborg och Öster slutar oavgjort 1-1. De allsvenska resultaten. AIK Örgryte 1-0. Elfsborg Norrköping 1-1. IFK Göteborg Öster 1-1. Halmstad Trelleborg 3-0. Häcken Helsingborg 2-1. Malmö FF Västra Frölunda 0-0. Och Örebro Hammarby 0-1. Vinnare av Allsvenskan 1998, AIK. Guldet betyder kvalplats till Champions League. Helsingborg får stora silvret och kvalplats till UEFA-cupen. Hammarby tar lilla silvret och går till Intertoto Cup som kan leda till UEFA-cupen. Trelleborg och Örgryte till kval. Häcken och Öster spelar Division 1-fotboll nästa säsong. Kvalet till Allsvenskan ser ut så här, det har lottats. Landskrona mot Trelleborg, Umeå mot Örgryte, matcher 12 och 15 november. I det förra programmet så frågade vi er om vem som gjort höstens vackraste mål i Allsvenskan. Östers Fredrik Gustafsson fick 13% av era röster och Trelleborgs Stefan van Riel fick 32%. Den klare och idag mycket glade vinnaren, får man väl gissa, blev AIKs Nebojša Novaković. Ni gav honom 55% av rösterna för hans vackra, härliga mål mot Örebro. Som vanligt har redaktionen för Fotbollskväll tagit ut ett eget årets lag i Allsvenskan. Modellen är 4-4-2 och så här ser det ut. Målvakt Mattias Asper, AIK. Försvarare Andreas Jakobsson, Helsingborg. Peter Martinsson, Hammarby. Patrik Englund, AIK. Och Teddy Lucic, IFK Göteborg. Mittfältare Martin Åslund, IFK Norrköping. Johan Mjällby, AIK. Fredrik Ljungberg, Halmstad. Och Peter Wibron, Helsingborg. Anfallare Aril Stavrum, Helsingborg. Och Hans Berggren, Hammarby. Nu är det din tur att rösta. Fram med telefonen och rösta på Folkets lirare. Här kommer de tre alternativen. Fredrik Ljungberg, Halmstad, numera Arsenal. Här gör han mål mot Danmark i våras. Är Ljungberg din lirare? Ring 0718 123 24. Johan Mjällby, AIK, målgörare mot England i EM-kvalet och av förbundskaptenen kallat kärnkraftverket. Ring 0718 123 25. Hans Blomqvist, Västra Frölundas och Allsvenskans store bolltrollare. Är han din favorit? Ring 0718 123 26. Resultatet av den omröstningen presenteras i den stora fotbollsgalan den 16 november. Och där kommer ju en hel del priser att delas ut. De flesta fotbollsspelare tycker att det finaste priset som man kan få det är guldbollen. En mycket stark kandidat till den utmärkelsen hittade Fotbollskväll i Spanien. Efter drygt 10 år som fotbollsproffs har Stefan Schwarz hamnat i Spanien, i Valencia, en miljonstad mitt på spanska östkusten. Katedralen har anor från 1200-talet
och torget utanför är alltid samlingsplats på söndagar. Söndagar, ja, då spelas oftast den spanska ligan. Polis Casanova-stadion springer Stefan Schwarz och Joakim Björklund in för att möta Real Betis som är från Sevilla. Stadion som förresten ligger på Avenida de la Svecia, som betyder Sverigegatan, rymmer 55 000 åskådare. Oftast utsålt. Det är drag i spansk fotboll. Båda svenskarna värvades i somras och har skrivit 4-årskontrakt. Tränaren Ranieri är italienare och har jobbat tillsammans med Schwarz i Fiorentina tidigare. Stefan är dirigenten. Han pekar, han styr och han dominerar. Och sin vana trogen spelar han tufft, och han har fått många smällar i fotbollslivet. Lite olyckor händer inom fotbollen. Man är inte speciellt skyddad inom fotbollen, men ett korsband och ett brutet ben. Sen har jag fått sys någon gång och... Men det är hårda upplevelser. Ja, brutna fingrar och armar och sånt. Det är sånt som tillhör. I matchen mot Betis spelade Stefan fram till Valencias första mål. Och i andra halvlek i ställningen 2-1 sker detta. Det är argentinaren López som spelar fram Stefan. Stefan gör 3-1 och Valencia vinner med 5-1. Och han är utan tvekan 1990-talets svenska fotbollsspelare. Den 16 november under TV-sportens fotbollsgala i ettan ska exempelvis guldbollen delas ut. Guldbollen är det finaste priset man kan få som svensk fotbollsspelare. Om man ser det till det individuella. Vem ska ha det 1998, om du får säga det meningen? Ja, det är väldigt svårt att säga, men jag tycker... Henke Larsson hade haft ett väldigt bra år. Jag har vunnit ligan och cupen. Gjort många mål och gjort bra ifrån sig. En väldigt bra. Om jag säger att jag tycker att du ska ha det, vad säger du då? Ja, då tackar. Tackar för ditt förtroende. Nej, visst hade det varit kul. Man har spelat många år, men har inte lyckats få guldbollen. Men visst hade det varit en trevlig punkt i fotbollskarriären också. Jag är contento. Feliz que ha hecho la prima. Han talar 5 språk, och i Spanien är han redan efter de inledande omgångarna väldigt stor. I Valencia är han älskad. Stefan bor 15 minuter med bil utanför stan, i en liten by som heter Santa Barbara. Där bor också Joakim Björklund med familj. När Stefan spelade i Benfica träffade han sin blivande fru C, och de gifte sig 94. Dottern Chloe och sonen Jürgen är viktiga för Stefan, och han har en dröm. Ja, jag skulle vilja se mina barn ta studenten, examen, och kanske då fortsätta läsa på universitet. Man har själv bara gått grundskolan, även jag har fått en annan utbildning som ingen kan ta ifrån en. Livserfarenhet och kultur och språk och allting. Men jag tror att mina barn i alla fall ska få en väldigt bra skolgång. Och om ingenting oväntat sker kommer familjen Schwarz fortsätta leva sina nästa 4 år i Valencia. Söndagsutflykten när det inte är match blir väl till samlingspunkten nere vid torget bredvid katedralen. Såg trevligt ute där. Jag gissar att det är minst lika trevligt om man är AIK-are och befinner sig på Råsunda just nu. Ja, fin avslutning. Jag älskar det här. Det är perfekt.
Jag kan inte säga mycket, men jag är så jävla glad. Hoppas bara det där resultatet där borta håller sig. Berätta din upplevelse av målet. Jag vet inte, det blev lite struligt där nere och Nesho stod med bollen. Och jag bara vände mig och klippte till. Så satt den. Kanske så man ska göra mål, inte tänka så mycket. Det här har jag eftertrackat länge efter spel som har varit i klubben. Så hade jag inget som guld. Det var lite surt efter Trelleborg sist. Då kändes det som att chansen flög iväg om man säger så. Ja, det är fan skönt. Jävla skönt att Häcken går där. Är det här sista matchen? Ja. Jag vet inte. Jag vågar inte svara på det än så länge. Tack. Det är som att ditt mål mot Örebro blev valt till höstens vackraste. Nej, jag visste inte. Jag vet nog, men jag visste inte. Men det är shit. Idag är det här är allt. Jävla shit mål, jävla snygga mål. SM att vinna med Taiko, det är bäst just nu. Det är så fantastiskt underbart. Jag hade fått känna att vi hade den här chansen. Vi tackar Häcken för en fantastisk insats. Våra grabbar är strånande, de ger inte upp. Vi jobbar och jobbar och jobbar. Mattias Aspens räddning i sista minuten. Det är världsklass, det är världsklass. Det är världsklass. Vilken målvakt. Jag, det är bara ren reaktion. Jag vet inte vad jag gör knappt. Så jag bara, man står i ett seger, ett rus på slutet. Så bara, jag var ner och tar den. Jag hade inget annat att tänka på. Det här året måste ha varit väldigt märkligt och omställande och omvälvande för dig. Berätta om början och slutet. Ja, självklart. I början var det lite jobbigt att man fick inte stå så, men vi bara kämpa vidare. Sen när vi fick chansen så har vi fått sin dess, tycker jag. Fotbollsallsvenskan är slut för Mattias Jonsson och för Helsingborg. Men det blev inget SM-guld, det blev stora silver. En annan Mattias blir matchvinnare på Ullevi. Häckens Mattias Larsson, 1-0. Jag tycker lite synd om Helsingborg, men det är ju 26 matcher som gäller och Helsingborg imponerar inte idag, tycker inte jag. Och samtidigt som vi spelar ganska klokt och spelar ju en bra match. Så att, jag tycker vi var inte orättvist att vi vann på något sätt. De hade ju mycket chanser, men det gäller att sätta dem. Mattias Jonsson kvitterade för Helsingborg innan Mattias Larsson sköt 2-1. Skapar likväl en del bra möjligheter där, men det tror inte är 2-1 mål, det fällt oss. Borde Sven ha tagit den 2-1 målet? Ja, det är nästan möjligt för mig som sitter på sidlinjen och säger något om det. Det kommer Sven kanske svara på sen. Lars-Åke Lagrell, fotbollförbundets ordförande, var i Göteborg förgäves med den riktiga von Rosens pokal. Nu är den på väg till Råsunda, till Stockholm och till AIK, till Baxter, Asper, Limpar och allt vad de heter. Grattis AIK, Helsingborg, tvåan. Sportspegeln 20:30 tvåan kommer naturligtvis att domineras av den allsvenska slutdramatiken. Tänk ändå, Alexander Östlund, han gör alltså inte ett enda mål under hela allsvenskan, utom i den sista matchen, och hans 1-0 här för AIK idag blir helt avgörande. AIK svenska mästare 1998. Grattis från Fotbollskväll. Sändningen från Fotbollskväll sponsras av Aftonbladet.